Klockan den har passerat 21 med 5 minuter. Mitt namn är Niklas och på telefon har vi med oss Karlstadfestivalens första house-akt. Vi säger hej och välkommen till Niklas Gustafsson. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Hallå. Vart har vi dig, som jag brukar fråga alla andra lyssnare? Jag befinner mig strax utanför Örebro i en liten... ett litet samhälle som heter Möllehyttan faktiskt. Möllehyttan, sa du det? Ja, vi har faktiskt hyrt ett hus här och har ett litet musikkollektiv och jag sitter och jobbar. Vilka är det mer du jobbar med? Jag har ett gäng som heter Kallas för Carling som gör lite mer underground musik kan man säga. Typ lite mer tech house. Ja. Som jag också gör då. Försöker jag flåsa ut och går nämligen. Alltså du, ja. Jaha, ja. Så det, nu sitter ni långt ut i en stuga och skapar. Ja, det är alltid bättre så när man kan isolera sig lite. Det är inte så jättekul alltid att sitta mitt ute i ingenstans. Men det är kanske lite vad som behövs ibland. Lite så här författar-style. Men, ja, det känns så. Verkligen, det känns så. Ja, verkligen. Men det har varit askul verkligen. Så att vi har ett par månader kvar här sen. Så, sen är det iväg. Ja, men vad roligt, vad roligt. Men du, Niklas Gustafsson, vem är du? Vad har du gjort? Jag har gjort allt möjligt. Jag har hållit på väldigt länge, väldigt länge. Jag började 94 började jag faktiskt göra musik först. Så 98 professionellt. Ja. Och sen har jag du... Jag har lite bakom kulisserna. Ja, bakom kulisserna är det ju många som jobbar och det är många bakom kulisserna som du har jobbat med också. Jajamän, men jag har hållit på över väldigt många år och gjort i väldigt många olika genres framförallt och gjort allt möjligt, allt från mobilsignaler till Sony Ericsson och Nokia bland annat, vet, om du köpte musik till, eller köpte en telefon så satte du färdig musik i bland annat och mycket av den har jag gjort så att, det är rätt häftigt. En annan grej som är häftigt, du har jobbat med Max Martin. Du, jag har inte jobbat med Max Martin utan jag har varit praktikant på Cheiron-studion i ett år och varit lärling liksom där i hela popfabriken och befunnit mig mitt i vimlet faktiskt när Celine Dion, den där That's the Way Love Is gick av stapeln och Backstreet Boys och lite sådana här grejer. Så att, det var en kul tid. Ja, det är rätt häftigt. Ja, det var lite annorlunda. Ja, det är det. Nej, jag var inte så gammal då heller. Jag var ju 2021 någonstans. Att, man var inte riktigt beredd på det på den tiden. Utan det var ju jättestort och man fattade knappt själv. Mm. Man fattade inte efterhand. Ja, men sen nu på senare dag då, så Ekos har du gjort tillsammans med Henrik B. Jajamensan, den har ju, Peter Johansson. Ja, den har snurrat på ordentligt på många radiostationer och på många dansgolv framförallt. Ja, det har gått jättebra det här. Det är väl lite fördelen av att få sampla Sting där, att man får lite fördelar när han godkänner en sån sampling och så är musiken skriven runt vokalen där, så att det är ett intressant resultat. Jag är faktiskt jättenöjd. Jag håller på med uppföljare nu faktiskt. Jag, Henrik och Peter har precis gjort klart den faktiskt. Jag gick faktiskt omkring och lyssnade på den nu ringde här. Det var faktiskt min fråga. hur ska du följa upp det här? Ja, jag brukar säga så att det brukar inte gå att toppa låtar. Jag tycker att allting är en enskild sak för sig. Det är lite så här som att man följer upp en film med dålig handling och mer explosioner för att kompensera. Jag tycker inte det riktigt funkar. Så, så du gör en helt ny grej då, eller? Ja, alltså det är ju en genuina låtar tycker jag är vad jag ska försöka stå för. Genuin musik som är... jag vet inte, bra musik som heter ett sound som är, det kan vara vad som helst så länge det är någonting som är riktigt, riktigt bra känner jag. När får vi höra den här låten då? Det är faktiskt när som helst nu. Jag tror att den kommer bli klar precis här om någon dag eller två och så får vi se lite vilket bolag det blir, men vi har lite olika intressenter såklart. Så får du ta och skicka den, vet du? Ja, premiärspel men sånt kan jag absolut göra det. Jag har ju mycket annat material också som kommer runt om där. Men det är precis vad som är på tapeten precis just nu. Sen så kommer det en hel del efter det. Men precis nu blir det ju klart att du är alltså... du kommer spela på mainstage på Karlstadfestivalen ute på Sandgrundsudden. Har du varit där någon gång eller? Aldrig. Jag tyckte jag såg planerna och såg asfint ut verkligen måste jag säga. Det såg verkligen jättefint ut. Det är ju ett sånt här klassiskt gammalt dansbandställe i Karlstad.
Jaha, jag har ingen aning. Det var med vattnet och allting. Det var ja, helt ja. Briljant. Men sandgrunden, kan du fråga vilken äldre du vill så vet de vad det är för någonting. Alltså. Så det kan du kanske typ imponera för mormor eller någonting med och säga att du, jag ska spela på sandgrund, ska du säga. Ja, det blir farsan nu i så fall, men ja. Han är ju dansbandskillen här i familjen. Ja. Så kolla med han, ska du få se. Mm. Kan du säga, nu ska jag spela på sandgrund, pappa. Han kanske blir stolt. Ja, det tror jag, det tror jag. Ja, men det händer en hel del. Sandgrundsudden 14 juni alltså. Men är det fler spelningar? Vad händer mer 2014, 2015? Vad händer? Du, eftersom jag har begravt mig i studion här så är detta en av de första jag kommer att göra här i år. Jag kommer att be mig sen, det kommer att vara resten av året. Så att det kommer att bli spännande för jag kommer att testa så mycket nya låtar på den här festivalen. Så jag får ju se om folk hänger med. Det är ju alltid svårt i början när man spelar ny musik. För då första gången jag spelade Echo så fattade jag ingen någonting. Så att, men det är väl alltid det resultatet som blir först innan folk har lärt sig musiken så att säga. Ja, nej men jag önskar dig all lycka till och så hoppas jag att vi får höra massa sköna nya låtar då den 14 juni. Det kommer du garanterat få göra. Lycka till med val av bolag och mer begravning i den här studion ute i skogen. Absolut, absolut. Så önskar jag en glad påsk och skön lördagkväll så hoppas jag att vi ses den 14 juni. Samma, samma. Vi tar och lyssnar på Echo Stad som du gjorde tillsammans med Henrik B. Ha det bra, Niklas. Ha det bra, tack. Hej så länge.